bildsvep genom Stockholms mitt 2012. Först dominerar 50-talets nybyggen, sedan de från vår egen tid. Kring centralstationen väntar än större förändringar. En ny huvudstation för nya Citybanan, för T-banan, pendeltågen och fjärrtrafiken byggs här. Delar av spårområdet ska däckas över. Bostäder och promenadstråk mot Klara sjö tillkommer. Fram till 2021 ska 100 miljarder satsas på vägar och järnvägar i regionen. 1 miljon människor pendlar dagligen inom länet. 90 000 tillkommer från andra län. För att öka kapaciteten för spårtrafiken genom Stockholm byggs Citybanan för pendeltågen i en 6 km lång tunnel som går under Riddarfjärden. Den nya stationen vid centralen ansluter till all annan kollektivtrafik. Spårnätet runt Stockholm blir allt vidare med utbyggd T-bana och regionaltåg, men också mer finmaskigt med tvärbanor och stadsspårvägar. Kollektivtrafiken måste rå med den befolkningsökning om 500 000 människor som väntas fram till 2030. 250 000 bostäder måste byggas. För den vägtrafik som tros öka med 80% tillkommer nya motorleder. Kring Norra länken byggs Hagastaden som förenar Stockholm och Solna. Här uppförs nya Karolinska sjukhuset och ett avancerat forskningscenter för medicin, läkemedel och bioteknik. Ovanpå inkapslade trafikleder uppstår en tät kvartersstad där 10 000 bor och 14 000 arbetar eller studerar. Sedan 1980-talet har mark i centrala Stockholm och längs stränderna frigjorts genom att industrier och militära verksamheter lagts ner eller flyttat ut. Så kunde Starbäcksängen byggas på ett gammalt mäss- och kasernområde. Arkitekturen ansluter till äldre funkis på Gärdet. Sankt Eriksområdet inspirerades av 1920-talets storgårdskvarter och klassicism. Mot norr möter grönskan längs Klara sjö. Också Minneberg byggdes sjönära i postmodernism på gammal industrimark vid Traneberg. Mot 80-talets slut skapades det likaså postmodernistiska området kring Globen, en 85 meter hög inomhusarena. Intill ligger en ny arena med öppet eller slutet tak. I visionen för stadsutvecklingsområdet Gullmarsplan ingår ett brett utbud inom idrott, kultur, mat och nöjen. 1987 antogs plan- och bygglagen som reglerar byggande samt nyttjandet av mark och vatten. Alla kommuner blev tvungna att upprätta översiktsplaner. Numera krävs också ekologiskt ansvar. Enskilda och miljöorganisationer har fått ökat inflytande. Hammarby sjöstad blev det första exemplet på hållbart stadsbyggande. På gamla sjöbotten, som rymt ett gytter av upplag och småföretag, tillkom 10 000 nya bostäder. Området betraktas nu, liksom Vällingby på sin tid, som en internationell förebild. Ljusa, putsade husfasader har dominerat skedets byggande, men teglet är på väg tillbaka. I Johan Sällsyns nya skogskrematorium fångar fasadens tegel upp färgen på tallarnas bark och smyger in i skogskyrkogårdens världsarv. Även i Årsta kyrka från 2011 arbetar Sällsyn med tegel, men här är väggarna helmurade som förr i världen. Till skillnad från då kan man numera arbeta oberoende av ljus, väder och årstid. Sagerska huset i Nyrokokå renoverades på 90-talet och blev en säker bostad för landets statsminister. Intill ligger UDs 1790-talspalats som varsamt återställs till ursprungligt yttre skick. Byggmästarveteranen Reinhold Gustafsson har ofta anlitats för sådana uppdrag. Av omsorg om traditionerna delar han stiftelse genom murmästaren betyder ut stipendier till arbetare och arbetsledare som lär sig äldre hantverk.
Men Gustafsson har också byggt mycket nytt, till exempel Riksbankens hus av Peter Schelsing. Och än idag bygger hans företag som här i norra Djurgårdsstaden. En annan fortfarande aktiv veteran som månar om hantverket är Sven-Harry Karlsson. Nu är han aktuell med hus i Annedal och i Sundbyberg där det ska bli trähus i 8 våningar. Uppmärksammat har också hans konstmuseum i Vasaparken blivit, Vingårds ritade. Järvalyftet är en långsiktig satsning stöd av alla partier för att förbättra livsvillkoren i stadsdelarna kring Järvafältet. Med Vingårds och Whites höghus som landmärken är Kista navet i stadsutvecklingsområdet. Det berör även grannkommunerna. Inte långt därifrån, nära Mälarvik, ligger Annedal som byggs av 22 samverkande byggherrar. Det är varierad arkitektur i stadsmässig täthet kring ett centralt parkrum. Här och i närheten byggs 10 000 nya bostäder, varav flera med tegelfasader. På Västra Kungsholmen används också gammal industrimark för bostäder. 20 000 flyttar in. 35 000 får sin arbetsplats här. Kvarteren blir lika täta som innerstadens och med parker som öppna rum. Täthet präglar även den nya bebyggelsen för 15 000 längs Årstaviken och på höjderna omkring. Det största pågående stadsutvecklingsområdet är norra Djurgårdsstaden som blir helt klar först 2025. Här ska 20 000 bo och ännu fler arbeta. Erfarenheterna från Hammarby Sjöstad utvecklas beträffande energi, kretslopp, klimat och livsstil. Bergvärmen tas tillvara. I industriminnet Hjorthagen med gasklockorna planeras stora kultursatsningar. I stadshuset arbetas intensivt för Storstockholms väldiga expansion framöver. Kan segregation och klassklyftor hanteras? Kan kollektivtrafiken bli tillräckligt effektiv? Kan klimatmålen nås? Och hur ska Citys siluett överleva? Allt tycks vara i stöpsleven och så mycket har hänt på 500 år.